Då ska jag ta och faktorisera den här och förenkla så långt som möjligt. Så det jag måste göra här då det är att faktorisera nämnaren. Jag ser att jag har 5x15 så jag kan bryta ut en femma. Jag får då kvar x och 3 här. Och sen ser jag att både 5 och 10 är tal som är delbara med 5. 10 genom 5 det är 2 och 5 genom 5 det är 1. Så här får jag då en tvåa i täljaren kvar och i nämnaren blir det ett gånger parentesen, alltså x plus 3 här. Sådär!